Redan i äldsta tider firades högtidliga sammanhang med dans. De bibliska berättelserna omtalar att judarna ofta genom dans gav uttryck åt triumf eller glädje. Många tidigare former av dans och musik skapades och framfördes tillsammans. Denna parvisa utveckling har fortsatt genom tiderna med dans och musikstilar. Ballett är en dansform uppbyggd på positioner och rörelser som är mycket krävande i fråga om styrka och vighet. I den historiska balletten finns ursprunget till mycket av dagens västerländska sceniska dans. Balletten utvecklades under renässansen och kom ursprungligen från Frankrike. Det finns olika typer av ballett. Det finns den klassiska balletten, narrativ ballett och romantisk ballett. Den som är mest känd och som i grunden är den klassiska balletten. Det är oftast klassisk musik som förknippas med balletten och mycket piano. Stilen kom ifrån Egypten och framförallt utvecklas i Kairo. Det är 99% tjejer som dansar. När man använder slöja och käpp och de här olika attiraljerna så tillhör de olika stilar. Och det som är intressant med slöjan är att det är inte alls egyptiskt eller arabiskt, utan att använda slöja det kommer från väst. Det som är väldigt intressant och en smula bizarrt, det finns ett helt gäng irakiska transvestiter i Stockholm som uppträder. Västafrikanska dansen som jag håller på med är mest från Senegal och Guinea. De har helt olika stilar, men i guineansk dans, i djembe, så är det är stora rörelser och man är ganska lågt mot golvet hela tiden. Ofta så går det väldigt fort också. Och i sabar, som kommer från Senegal, som jag också dansar, där är det väldigt fort också. Stilarna är olika. Sabar är väldigt högt upp medan guineansk dans är väldigt lågt. Så fotarbete, smidighet och snabbhet är väl jättebra man har. Ofta när jag dansar så har jag på mig lapa. Och det är som en kjol i tyg, en kjol som man har på sig. Och sen bara någon topp och så dansar vi barfota. Flamenco, man kan inte precisera varifrån kommer. Och kommer ungefär under 1400-talet till Spanien. Man använder lite specialskor. Symboliserar, som jag sa, det är någonting till jungfru, Virgen del Rocío. Det är fest till henne. Och alla som dansar, dansar till henne. Castañuela heter på spanska och svenska man säger castañete. Och det är också en... Det är viktigt också, man kan dansa också med abanico.
Salsan är en dans som dansas till salsa musik. Dansen har sitt ursprung i latinamerikanska folkdanser som uppnått stor spridning världen över. Musiken som man dansar till har även den sitt ursprung från Latinamerika. Salsan är en improviserad pardans, men man kan även dansa den enskilt. Det förekommer mycket i ballroom dancing. Det finns många olika typer av salsa, bland annat New York-salsan som utvecklades som namnet säger i New York. I den colombianska salsan betonas alla taktslagen. Det är den mest energiska formen av salsa och den innehåller få komplicerade turer med mycket fotarbete. Kollar man i 80-talet, folk dansade electric slide i klubben. Alla klappade och gick bakåt och gick sammans. Redan idag man får se videos som till exempel Lean Back, danssteg som alla gör i klubben. Så det är då artister i Jamaica börjar göra låtar baserade på danssteg. Man börjar se mer och mer av sånt på tv. Desto mer man såg sånt, desto mer började folk dansa på klubbarna. För att en kultur ska överleva måste det utvecklas. Kan utvecklas på ett bra sätt, kan utvecklas på ett dåligt sätt. Hade hiphopen eller reggae sett ut som den gjorde 20 år sedan, då hade den inte överlevt. Det måste utvecklas för att det ska överleva. Samban är främst från Rio. Den dansas lite olika i olika delar utav Brasilien. Men just karnevalsamban som vi håller på med är från Rio de Janeiro. Afrosamba, den är tyngre, lite mörkare och har mer afroinfluenser. Gafeira, den dansar man tillsammans med en partner och den är väldigt speciell. I Rio så dansar man främst till slagverksmusik. Skulle du uppträda i samba så har man oftast bikini med paljetter och fjädrar, eller så beror det på vad själva karnevalskolan har för tema. Du kan ha stora klänningar eller så kan man ha olika sorters kostymer. Men vad fan är det som händer? Hallå, seriöst? Vadå Sverige? Alvaro och Viktor, vi ska fixa det här nu. Killa, vänta. Vad är nu, det jag fixar nu. Kolla. Alvaro, vad fan är det här? Men Myrnas hallå, nu. Vänta. Okej, håll käften nu. En sekund. Sådär ja. Det här var allt vi ville ta och visa er. Men nu över till bloopers. Tagning, din mamma. Och shitboomen är fett nära. Man dansar ju för att ha kul. Inte för att kanske fixa en guzz här, en brud där, okej. Gumman, jag är 24 bast. Ser du? En fucking lagun här. You can fly. Flumination, you know, Abeka. Yeah, man.
ska försäkra Sean Banans banan.